jag tänkte fortsätta med den här serien idag, ja, med grodan. Och i förra avsnittet fick ni lära er hur man gör benen. I det här avsnittet tänkte jag visa er hur man gör kroppen. Och för att göra kroppen behöver du 584 stycken ljusgröna gummiband. Du behöver också använda en krok och ett fäste. Så nu sätter vi igång. Då tar vi grön och så snurrar vi den. Här nu tre varvs. En, gör ett kris. Två, gör ett kris. Och sätt på tre. Sen tar vi ett gummiband till. Och så ska vi börja med den här. Alltså som man alltid börjar med. Ringen typ. Eller vad nu man ska kalla det. Så vi drar över dem som vi snurrar tre varv i. Sätter på den och tar den här bak också. Oj, utan att släppa. Och drar den bakåt. Och sen drar vi åt. Och så ser vi. Här är ju den här ringen vi gjorde. Alltså den med tre. Så då försöker vi få alla tre på. Tar ett gummiband till. Och drar igenom det där igenom. Men håll kvar den. Sätter på kroken och drar igenom de andra två. Så där bara är en kvar. Sen ska vi gå ner här igenom igen. Och ta ett gummiband till. Och dra igenom. Och dra igenom dem. Så när man, nu har vi gjort tre. Så nu börjar man ju se det lilla hålet här. Så kan man gå igenom där. Ta ett gummiband till. Och dra. Sen i hålet igen. Dra igenom. Och sätt fast. Och en gång till. Och nu så ska vi ha 6 stycken här då. Så då börjar vi räkna här. Så 1, 2, 3, 4, 5. Och 6 med den ni har på kroken. Så då är det rätt. Då går vi ner. Nu ska vi inte ner i det hålet längre, utan nu ser vi. Nu ska vi ner i de här som vi precis räknade. Så då går vi ner här. Se till att få på båda gummibanden. Ser ni en vanlig? Här. Och sen så tar vi vårt fäste. Och sätter det här på så vi vet var vi började. Och nu ska vi göra två i varje, så vi ska göra en gång till i denna. Sen går vi till nästa hål. Här. Och så gör vi två gånger där. Så tar vi nästa hål och där gör vi två gånger. Och så tar vi nästa och där gör vi två gånger i den. Och så tar vi nästa. Och där gör vi två gånger. Och så tar vi ner nästa. Och där gör vi två gånger. Så, och nu så ska vi ha 12 stycken här då, så vi börjar räkna vid fästet. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 och 12. Då tar vi loss fästet. Och så går vi ner i det hålet här.
se till att få med båda två. Så gör vi en vanlig. Sätter vi på fästet igen. Så nu i nästa ska vi göra två gånger i det hålet. Så nu ska vi göra varannan gång. Och så går vi ner i samma hål. Och gör en gång till. Tar vi nästa. Och gör en gång i. Oj, utan att släppa. Och nästa. Här gör vi två gånger i den. Nästa gör vi en gång i detta hålet. Och nästa, där gör vi två gånger i det hålet. Nästa hål gör vi en gång. Och nästa hål, här gör vi två gånger. Nästa hål gör vi en gång. Nästa hål gör vi två gånger. Nästa hål gör vi en gång. Och i nästa hål här gör vi två gånger. Så, och nu har vi kommit bort till fästet, så nu ska vi räkna. Så nu ska vi ha 18 stycken, så vi börjar räkna vid fästet. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 och 18 med den ni har på kroken. Då kan ni ta av fästet, gå ner i det hålet här och göra en vanlig. Sätt på fästet. Nästa hål gör vi bara en. Och i nästa hål här gör vi två. Nästa hål gör vi en. Nästa hål gör vi en. Och i nästa hål gör vi två. Nästa hål gör vi en. Nästa hål gör vi en. Och nästa hål gör vi två. Så det blir en och två. Hela varvet runt. Så här gör vi en. Här. Gör vi en. Och här gör vi två.
Här gör vi en. Här gör vi en. Och här gör vi två. Här gör vi en. En. Och två. Nu så ska vi ha 24 stycken runt. Så vi börjar räkna med fästet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 och 24. Så då tar vi av fästet och nu ska vi göra först tre vanliga och sen två igen. Så här gör vi en vanlig. Så vi ska göra en och två. Så här gör vi en. Tar vi nästa hål, gör vi en. Nästa hål, gör vi en. Och i hål... Nästa hål som är nummer 4 gör vi 2. Så 3 vanliga och sen en dubbel. Så en. Oj. En. En. Och två. Och tycker ni det är jobbigt att hålla reda, så kan jag visa här efter denna. Kan man göra så här. Så en. Så att man räknar istället för här. Så en. Tar man nästa håll så blir det ju två. Fast man gör bara en i den. Nästa hål blir ju 3. Och så nästa hål blir 4. Och då gör man 2 stycken där. Så man behöver bara kunna räkna till 4 detta varvet. Så då kan man göra så 1. Tre. Och nu när vi kommer till hål 4 så gör vi 2 stycken där. Jag hoppas ni förstår hur jag menar. Så gör man så hela vägen bort till fästet. Dubbel. Och sen en.
Och här gör vi två. Så, och nu så ska vi ha 30 stycken här runt. Så vi börjar räkna med fästet. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 och 30. Då tar vi av fästet. Och så går vi ner här och tar ett gummiband. Sätter fast och sätter fast. Så nu ska man räkna till 4 och sen på 5 ska man göra dubbel. Så det var 1. Här blir nummer 2. Här gör vi fortfarande 1. 3. 4. Och sen nu när vi kommer till nummer 5 så gör vi en dubbel i den. Och dubbel är ju när vi har, först tar vi ett gummiband och sen går vi ner i samma hål och gör en gång till. Sen tar vi nästa och det blir ju hål nummer 1. Där gör vi en, hål nummer 2 gör vi bara en gång i. Hål nummer 3 gör vi en gång. Hål nummer 4 gör vi en gång. Och hål nummer 5, där gör vi 2 gånger. Så sen blir det ju att räkna om igen. Så hål nummer 1 blir en gång. Hål nummer 2 blir en gång. Hål nummer 3 blir en gång. Hål nummer 4 blir en gång. Och hål nummer 5 blir 2 gånger. Så gör vi så hela vägen bort till fästet.
Nu har vi kommit bort till fästet igen. Så nu ska det här vara 36 stycken runt. Så då räknar vi från fästet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 och 36. Så det stämmer. Så då tar vi av fästet. Och nu så ska vi räkna. Eller nu gör vi en. Och så blir det. Här blev en. Sätt på fästet. Sen nästa. Nummer två. Gör vi en. Nummer tre. Gör vi en. Nummer fyra. Där gör vi en. Nummer fem. Där gör vi en. Och nummer sex. Här gör vi två. Så när ni räknar. När ni kommer till nummer sex. Där gör ni alltid två stycken. Så nummer ett. Gör vi en. Nummer två. Där gör vi en. Nummer tre. Gör vi en. Nummer fyra. Där gör vi en. Nummer fem. Där gör vi en. Och nummer sex. Där gör vi två. Och sen så börjar vi om. Och så gör vi så hela vägen bort till fästet.
så gör vi två gånger i denna. Så, och nu så ska vi då ha 42 stycken här. Så vi räknar från fästet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 och 42 med den ni har här. Det är bra. Och nu så ska vi göra bara en i varje, hela vägen runt i 7 varv. Så för att hålla reda på alla varv så kan vi lägga fram 7 gummiband här. Ni kommer ihåg så som vi gjorde på benet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så att nu när vi börjar detta varvet, vi tar väck fästet. Och så går vi ner här. Och då tar vi härifrån. Sätter på fästet. Så varje gång man flyttar fästet så tar man en därifrån. Så nu hela vägen runt så tar vi gummiband här, alltså där borta. Eller vad nu ni har eran gummiband. Och så gör ni hela vägen runt. När ni har kommit hela vägen runt så räknar ni så ni har 42. Och sen tar ni bort fästet. Då tar ni ett nytt gummiband härifrån. Och sen fortsätter. Eller hur ni nu håller reda. Men ni ska i alla fall göra 7 varv nu. Så jag tänkte att vi pausar. Så gör ni 7 varv och jag 7 varv. Så ses vi sen. Nu så har jag gjort de här 7 varven. Och jag har fortfarande 41 här runt. Så har ni inte räknat så gör det så att ni är säkra på att... Nej, 42 menar jag. Så ni har 42 här. Och nu så ska vi börja den här mindre. Så vi tar av där. Börjar vi och gör en. Alltså nu, jag sätter fast den här kan jag säga. Nu blir det liksom så att man får gå andra hållet. Innan har vi alltid gjort så, men nu gör vi så här för att den här. Alltså om vi gör så kan vi ju fortfarande gå detta hållet. Men då blir denna, alltså det ser ju inte samma ut här och här inne. Utan den vänder jag sig så den blir på det här hållet. Det är svårt att förklara men den gör det. Så jag tror jag också har gjort det liksom. Men nu har vi gjort en. Nästa hål gör vi. Det blir nummer 2. Nästa hål blir 3:an. Gör vi en vanlig där. Nästa hål blir 4. Där gör vi en. Nästa hål blir 5. Där gör vi en. Och nästa hål, då sätter vi ihop 2 hål. Så i hål nummer 6 och hål nummer 7 sätter vi ihop. Sen så blir det ju, räknar man om igen, så 1. Där gör vi en. Oj, utan att släppa alla. Sen blir det ju hål nummer 2, där gör vi en. Hål nummer 3, där gör vi en. Hål nummer 4, där gör vi en. Hål nummer 5, gör vi en. Och hål nummer 6, då sätter vi ihop 2 stycken. Eller det blir 6:an och 7:an sätter vi ihop. Sen tar vi i nästa hål igen. Det är hål nummer 1, gör vi en. Så vi gör ända bort
Så att vi sexan och sjuan sätter vi ihop. Så ett, tvåan gör vi en. Trean gör vi en. Fyran, där gör vi en. Femman, gör vi en. Sexan sätter vi ihop med sjuan. Sen hål nummer ett gör vi en. Hål nummer två gör vi en. Hål nummer tre gör vi en. Hål nummer fyra gör vi en. Hål nummer fem gör vi en. Och sexan sätter vi ihop med sjuan. Här gör vi ett. Två. Tre. Fyra. Fem. Och hål nummer sex och hål nummer sju sätter vi ihop. Då har vi en. Fyra. Fem. Och så sexan och sjuan sätter vi ihop. Så, och så nu så ska vi ha 36 stycken här runt. Så vi börjar räkna vid fästet. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, 34, 35 och 36 med den på kroken. Så det stämde. Då tar vi loss fästet. Och så gör vi en i den. Sätter på fästet igen. Och nu så ska vi räkna till 4 och sen i hål nummer 5 och 6 ska vi sätta dem tillsammans. Så det var hål nummer 1. Hål nummer 2. Hål nummer 3. Hål nummer 4. Så här, hål nummer 5 sätter vi ihop med hål nummer 6. Sen börjar vi om. Så hål nummer 1. Hål nummer 2.
Hål nummer 3. Hål nummer 4. Och hål nummer 5 och hål nummer 6 sätter vi ihop. Och så börjar vi om hål nummer 1. Hål nummer 2. Hål nummer 3. Hål nummer 4. Och hål nummer 5 och hål nummer 6 sätter vi ihop. Och sen tar vi hål nummer 1. Hål nummer 2. Hål nummer 3. Hål nummer 4. Hål nummer 5 och hål nummer 6 sätter vi ihop. Sen tar vi hål nummer 1. Hål nummer 2. Hål nummer 3. Hål nummer 4. Och här 5 och 6 sätter vi ihop. Utan att släppa dem. Gör vi om 5 och 6 ihop. Och så räknar vi om. Så hål nummer 1. Gör vi en. Hål nummer 2. Gör vi en. Hål nummer 3. Gör vi en. Hål nummer 4. Gör vi en. Och 5 och 6 sätter vi ihop. Och vi har att de har glida. Så, förlåt. Och nu så ska vi räkna. Så vi har 30 runt. Så vi börjar här. Vi fäster 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 och 30 med den jag har på kroken. Då tar ni loss fästet. Går ner här. Ja, nu blev den för nära. Går ner här. Ta en grann och sätt den. Och fäster ihop den. Sätter på. Det var hål nummer 1. Hål nummer 2 gör vi en. Hål nummer 3 gör vi en. Hål nummer 4 och nummer 5 sätter vi ihop. Där vi hål nummer 1. Där gör vi en. Hål nummer 2 gör vi en.
Hål nummer 3 gör vi en. Hål nummer 4 och nummer 5 sätter vi ihop. Sen tar vi hål nummer 1. Hål nummer 2. Hål nummer 3. Hål nummer 4 och nummer 5 sätter vi ihop. Då har vi hål nummer 1. Hål nummer 2. Hål nummer 3. Hål nummer 4 och nummer 5 sätter vi ihop. Sen tar vi hål nummer 1. Hål nummer 2. Hål nummer 3. Och 4:an och 5:an sätter vi ihop. Sen tar vi 1. Två. Tre. Och 4:an och 5:an sätter vi ihop. Och nu ska vi ha 24 här runt, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 och 24. Tar vi bort fästet. Gå in med kroken här, ta ett gummiband. Hålla igenom, och det var hål nummer 1. Sätter vi på fästet igen. Tar vi hål nummer 2. Och 3 och 4 sätter vi ihop. Då tar vi 1. Där ja. Tre och 4 sätter vi ihop. Sen tar vi 1. Två. Tre och 4 sätter vi ihop. En. Två. Tre och 4 sätter vi ihop. Tre och 4 sätter vi ihop.
Och... tre och fyra sätter vi ihop. Och så räknar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ja, vi skulle ha 18, det glömde jag säga. Och nu så ska vi göra sista varvet. Och då ska vi göra varannan. Så vi börjar ta väck fästet. Tar vi en vanlig. Eller med en i. Och nästa hål sätter vi ihop med det andra. Så hål nummer ett tar vi själv. Hål två och tre tillsammans. Så det blir varannan gång hela vägen runt. Och sätter ihop två. Och en. Och sätter ihop två. En. Och sätter ihop de sista två. Och så ska vi räkna. Så nu ska vi ha 12. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 och 12 med den i hoppklockan. Då tar ni loss fästet. Gå in här och ta er sista gröna. Och dra igenom den. Och dra igenom den. Och så fäster ni. Nu har ni gjort kroppen på den här grodan. Och dagens bild kommer från Ines Loms. Som har gjort en jättefin val. Så tack så jättemycket för bilden, Ines. Det var jätteroligt att se. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi nästa. Ha ett bra liv. Hej då!